Hej och välkomna till en ett avsnitt av Bored to Death står och viftar med ett svärd. 20 minuter senare står han fortfarande och viftar med ett svärd. Ja. Så, ni kan komma ner här i min lilla kobbeltrapp som jag har konstruerat. Och för er som inte har helt sett på läger så är Bored to Death, det är Friskman. Ja, den älskade Friskman i alla kommentarer och så. Här, haka på här. Ni som är nya tittare och sådär, ni kan ju vara förvirrade. Om Friskman säger hej. Hej. Det är den rösten ni ska leta efter när ni letar efter Friskman. Leta efter? Ja, precis. Ja, men det är den lyssna på. Lyssna på, ja. Identifiera. Och, ja. Här var ju mustigt lavahav. Var det där vi kom från ett annat håll kanske? Nej, här har vi inte varit. Och när det låter så här så ska du vända blad. Ding, ding, ding. Ja, nej, det är det som pratar där. Och den här magnifika rösten ni har just nu, det är ju valpskott. Generellt så bör man inte lyssna efter deras röst, utan det kan man bara så här filtrera bort. Ja. Som vi alla brukar göra. Ja, men valpskott har ju skript för sånt, så att han behöver inte tänka på det. Här har vi lite... Obsidian. Nej, det var ju Obsidian Race vi skulle ha nu. Ja. Vi ska göra ett enchantment table i det här avsnittet och enchanta våra verktyg. Har du diamanthacka då? Ja, diamanthacka. Jag har också diamanthacka. Jag tänkte bara göra valpskott lite gladare och stänga av det vattnet. Nej. Eller vilket vatten? Inte det här som... Nej. Ja. Nej, inte göra mig glad. Du vill inte göra mig glad. Det var en till spawner. Fan vad spawners alltså, de här Obender Mine. That's the shit. That's the way it is. Ja, men vad snygg som man lider. Valpskott, fixar du obsidian eller? Ja. I am too. Fixa massa obsidian. Jag ska fan fixa obsidian. Då har jag gjort hela jävla enchantment tablet på egna resurser. Alltså, då ska jag också göra ett enchantment table. Med mina diamanter, eller vad? Med dina diamanter. Och min bok. Och din bok. Ifrån dina reeds. Från mina reeds. Sugar canes. Nej, men jag hugger. Ja, men jag har det som jag... Nej, det ska vara 4, damn it. Ja. Eller? Eller? Ja, jo, jag har just en. Ja, jag har 3. Då ses vi där uppe då, så får du konstruera det ifall det är någon som inte har sett hur man gör, så får de se det på din film. Ja! Men jag hugger en till bara för att jag är på gång. Bara för att jag har stått i 5 minuter. Åh jävlar, det var en creeper kille. Ja. Det hörs. Var ska vi se? Vart fan är vägen upp? Det är trappen. Ja, men... Nu har väl jag kanske avvikit lite grann här från... Jaha, jag vet efter ditt namn. I don't see it. Hepp, hepp. Nu drar jag. För nu väntar delar. La enchantade Tabelovich. Där hade vi nog facklor. Men... Nej då. Ja, hade du... ja här, i den här kistan ligger prylarna. Ah. En bok, 2 diamanter och obsidian. Bör man trä också? Nej. Nej, nej. Men man bör... just det. Där du gör en liten minipyramid av... 2 diamanter på sidorna obsidian. Och boken längst upp. Ja. Oh, en besvärjelsebord. Ja, så ska vi väl göra ett litet besvärjelserum då. Ja, det här det. Förstås. Jag vet inte om jag kan hitta tillbaka. Jo, men där nere ser jag era namn. Eller håller varför du rummet här eller? Ja, jag gör rummet här. Är det fel eller? Ja, nej. Jag tror att den här gången var rummet. Och sen... Så, ja. Då hjälper jag till här då. Se, man skulle där. Här kommer jag. Där har vi. Damn you. Damn you. Jag råkar hacka lite hål i taket.
Det gör inget. Och så hade vi en bokhylla så vi kan gaina en aning. Jag vet inte om det hjälper med en, om man måste ha minimum någonting. Nej, men man kan ju en chanter en så här. Ja, absolut. Men om för att boosta det, tänkte jag. Ställer det där. Ja, jättebra. Mm, trevligt. Ska jag enchanta min använda pick? Jag har 8 i level. Ja. Har du bara en bokhylla alltså? Ja, än så länge. Jag kommer upp i 5. Säg om ni kommer upp i något högre. Eller ni kanske inte provar. Nej. 6 har jag. 6, ja. Det är fina grejer. Ja, men det kunde bli bättre. Ska vi ödsla mer sugarcane? Eller ska vi dra en farm innan? Ja, fast vi hade ganska mycket. Vad går det åt nu då? Det går åt 9 papper. Haha, nu har jag alla sugarcanes. Mm. Men hur många hade du då? Det går åt 9. 15. Ja. Det är liksom, alltså ju mer sockerrör vi har, alltså det multipliceras ju. Så att, exakt. Vi har ju, har vi något utrymme för det här? Ja, du här ute. Har vi vatten? Mm. Har du vatten? Ah, du tänker så. Ja, det är väl bara att blanda. De det trivs går inte. Tillsammans. Går inte det? Nej, jag måste ju plantera på otillad sol. Ja, men hoppa då. Ja, jag försökte, men du puttar mig. Puttar mig inte i ansiktet. Nej, precis. Åh, nu växer upp en när jag hoppar. Den där kan inte se ut där då. Nej. Jo, så skördar den inte sig själv då, eller? Kanske inte gör. Jo, men det är inget bra. Varför kan jag inte sätta någonting här för? I hörnet? För det är inte vatten intill, säkert. Ah, just det. Ja, men slå bort lite de här som har växt upp här. Tänker du också på Star Singer? Ja. Vad sa du? Hade du fler? Ja, 10 stycken. Kom då. Så. Vart? Där är det. Here. Oui. Och here. Så. Nej, den växte tillbaka. Så. Fint ordnat land med osymmetri. Det är vårt sätt att arbeta. Och vår endaste lilla... Jo, titta, han har släppt ett ägg. Bra, då ska vi se om han... Ja! Den där släpper jag. Nej! Det är jävla dålig, va? Nej, men det vart inget av den ägget. Det var väl för lite ägggul eller något. Mm. Det var ju inte befruktat, förstås. Nej, just det. Såklart. Men jag går ju ensam. Det finns ju ingen tupp som... Nej, just det. Men var det där en vanlig kyckling eller var det en liten kyckling fortfarande? Nej, den hade hunnit blivit vanlig, va? Tror jag. Har vi svamplager någon speciell stans, eller? Va? Nej. Det inte du, svamp. Nya Minecraft, då ska du komma kissar också. Kissikatter. I djungelbiomen, eller? Överallt, kanske. Jag vet inte om det. Det ska komma, alltså. Mm. Kissikatter. Yep. Awesome. Mm. Det känns som frisk man kommer tämja katter direkt. Han är kattälskaren. Mm. Jag slår ihjäl då. Slår ihjäl. Klubba ihop, bunta ihop och slå ihjäl. Det är som hund och katt, ni två. Mm. Alltså, annars sen så liksom rent... I vanliga fall så föredrar jag faktiskt katter framför hundar. I do too. Mm. Men jag ska säga så här att jag var inne i en djuraffär en gång. Ihop med Jonas på jobbet. Mm. Och han skulle handla kattmat. Mm. Så... Och så kommer jag in där och så är det några andra som ska handla mat till sin hund. Och så är hunden där. Och typ hunden är ju nyfiken, går fram.
till mig. Sniffar i skreven. Alltså. Ja, nej, men gå fram så här bara. Men den har någorlunda bra ply på hunden, så att den var inte allt för typ påstridig sådär. Nej. Och så säger ägaren där bara, ja, du får klappa hunden om du vill. Jag bara, ja. Fast jag tar ingen initiativ att klappa den. Så. Är det optional? Ja, precis. Typ, och bara, eller du kanske är rädd för hunden? Jag bara, nej, det är inte. Bara, är du kanske mer inte kattmänniska? Jag bara, nej, alltså jag... Jag är inte så mycket för djur överhuvudtaget. Står han i en djuraffär? Ja, precis. Gillar. Jag bara, jag är här med min kompis. Han ska handla mat till sin katt. Typ som om ni gick på gayklubb eller något. Men nej, alltså, jag är här med en kompis. Mm. Ja, precis. Så han lagt och gayklubb, alltså. Ja. Mm. Där kan du inte stå. Jo. Kan jag visst göra. Nej. God damn you! Smock i huvudet! Ja, men då skulle man ju ta och enchanta då. Då vart det ju beslutat. Ja, ja precis. Men jag känner... Åh, jag har ett hjärnfärd. Jag kan enchanta. Ja, du vill inte... Men då slösar du din level. Ja, men den... Vi behöver dungeons så vi kan göra mob grinder. Så där, nu har vi... Knuff 1 på mitt hjärnsvärd. Det är det bästa. Ah, jag vet en som ska få smaka på knuff. Ja, just det. Är det PvP på alltså? Nej, men det knuffar i alla fall. Jag vet inte. Pytta ner honom i lavan. Nej, det knuffar inget. Ja, det är bra till creepers, dina bästa. Ja, nu vill jag hitta monster. Du är så jäkla feg, Johan. Det vill jag ju säga. Efficiency 1. Det säger du efter jag säger, nu är det inte monster. Du bara, du är så jävla feg. Uh-huh. Jag kör, jo, men det är stora ord i mun. Ja. Jag tycker ni ska sluta mobbas. Ni går ihop i ett gäng. Jag står alltid på den starkaste sidan. Men kan man... Jag står på andra sidan staketet varje gång. Men du, man kan väl inte definiera två personer som ett gäng? Jo. Kan man väl? Kan man? Kan man definiera... Gangbang. Kan man definiera en som ett par så kan man ju... Jag ska googla. Nej, det är nog rätt som Friskman säger. En, två, flera och två, säga... flera som kan vara gäng, va? Gäng är en grupp människor som delar en gemensam identitet. Även om den inte identiteten ibland inte är mer än själva associationen till varandra. Ett gäng kan bestå av en politisk, etnisk eller annan sorts gemenskap. Så som ett fotbollslag... Ja, ordet har ofta fått ett negativt eller på annat vis laddad betydelse. Då är det numera ofta syftar på kriminella gäng. Jo, precis. Men du sa en grupp, ett gäng. Alltså en grupp. Två stycken kan ju utgöra en grupp. Ja, kan de det? Tänker du på musikgrupp då? Ja, bland annat. Jag är rädd att undantagsfall. Det är de enda gruppen som... Ja, men definitionen av ordet grupp kan ju vara någon annan än när man använder det som popgrupp. Ja, för det har inte med antal att göra. Jo. Okej. Okay. Eller? Eller? Jag är en popgrupp då väl. För med, typ, om jag kan inte starta en popgrupp om jag bara är ensam. Liksom. Eller kan jag det? Vad du kan. Nej, ja. Det känns inte som one man grupp. Men alltså, jag tänker mig att man kan vara slarvig när man använder ordet popgrupp och använder det på några som är två bara. Fast det ska vara fler än två. Varför ska det vara fler? Alltså... För att definiera som grupp. Då säger man ju trio istället. Ja, om det är tre menar du. Ja, eller kvintett eller kvartett. Ja, det är ofta man säger det. Så här. Sextett. Den där trash metal-kvartetten. Ja, du blir förvånad. Du har inte läst på metalforum. Där kör de ju alltid sådana där. Alltså. Ja, de här kvintetten och den här kvartetten och så. Och batteristen hamrar på. Alltså, de har ju alltid så här pompösa ord. Liksom. Man bara, alltså. Men seriös liksom. Ja, nej, det tror jag är det ett band eller fan jävla orkester? Ja, precis. Ja, det är en fin bit den där senaste av Metallica. Ja. Nej, då ser de ju verk istället.
Det är ett fint verk de har, den här Bartory. Har komponerat. Ja. Herr Ulrich. Herr Ulrich och company. Ja, jag skulle nog ändå påstå att två personer inte kan utgöra ett gäng. Nej, jag är beredd att hålla med. Varför inte då? Det är magkänslan som säger, alltså inte för att jag vet. Men när du läste definitionen på gäng så sa de ju grupp. Och grupp Det tror jag inte är två. Två personer. Nej. Det är en duo. Magkänsla. Vill du vara djävulens advokat eller vad känner du, Valpskott? Har du låst spärrat in dig i hörn? Eller? Nej, alltså vanligtvis om jag säger typ två, då säger man ett par människor. Eller... Har du spärrat in dig i någon form av semantisk limbo här? Ja, svar nej, ja. Okej. Okay. Vilken ord smitt då? Aj, vad fan! Ja, vad du ramlar ner. Det är faktiskt en abandoned mine under här. Mm. Inte nu längre. Och vilken kreativitet, Valpskott. Ta bort fyra kobbel och sätta dit dem, eller? Han vill ju bara banalisera för mig. Titta, det är fem stycken kobbel till mig. Fim? Jaha, du... Ska ha en sorts heltäckningsmatta i en ny definition. Ja. Ja, nu när ordet inte betyder vad de egentligen gör så kan vi säga heltäckningsmatta här. Ja. Oj, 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 här är en zombie. Kille. Oj, oj, kan snart enchanta någonting här. Vi kan starta en grupp. En Bad Lighting Company. Mm. Det verkar ju... Får man vara tre i en grupp alltså? Nej, det är en trio. Går gränsen vid grupp vid tre alltså. Ja, kanske. Ja, men jag tror det. Ja, okej. Tre grupp. Vi kör på det. Men tre kan inte utgöra ett gäng, erkänn. Jo. Okay. Ska vi göra något konstruktivt i den här serien eller så här, i det här avsnittet? Vi har ju hittat diamanter, vi har gjort. Inte det här avsnittet. Nej. Va? Det här har vi bara haft som definitioner på. Okej, det här är nog det tråkigaste avsnittet. Du är helt klart, alltså, det är 2,5 minuter kvar, så att... Ja. Jag vet inte vad vi ska hitta på. Vadå tråkigast? Nej, det har varit en underhållande diskussion, men... Inte för tittarna, kanske. Jag vet att säsong 2 så var det typ en 5-6 avsnitt där jag och Lundberg bara, det värsta långa diskussioner. Hoppa i sängen och diskutera om Friskman. Precis, det här är samma koncept och det var jävligt mycket besvikelse som yttrades i de avsnitten. Bygg någonting nu, nu har ni hoppat omkring i 7-8 avsnitt. Alltså, var det så länge? Så att... Ja, vi får skypa vidare off-cam i så fall. Ja, det kan om vi. Gäng. Oj, nej men... Om gängbildning. Ärligt talat, hörrni. Nu i en kista i våran Abandoned Mine så hittar jag en järnhacka. Är det någon av er som har lagt in den eller kan man hitta det i kistor? Man kan jag har hitta. Inte lagt den där. Alltså. Ja, jag har inte lagt den där. Hade jag ingen aning om att man kunde hitta. Fast jag tycker att det är en järnhackarskort. Nej. Nej, men alltså, nej, man kan hitta sådana. Jag har aldrig gjort det. Jag har hittat diamant i dem också. Ja, jag fick en sån också faktiskt. Ja. Så nu kan du få en diamant. Ja. Om du har tur att hitta. Jag får inte det utav dig, nej. Nej, 4 diamanter jag samlar ihop, plus... Men alltså, det här ser ju jättevackert ut det här stället. Mm. Så varför inte hoppa runt på kisterna och diskutera orddefinitioner? Why not? Hen. Använda eller inte använda ordet hen om könslös honom, henne. Eller han. En hen. Jaha, jag tänkte så här, hön alltså. Ja, nej men... Ja, nu går jag och lägger mig. Ja, jag med. Jag hoppar på kister. Vi avslutar det här avsnittet genom att somna till dutch. Ja, då kan jag berätta en liten...